Så lever bonde Fredrik Karlsson idag, 17 år efter succén i TV4. Grisbonden Fredrik Karlsson medverkade i Bonde söker fru 2007, och några år senare hittade han kärleken i Helena Wirén. Så här ser hans liv ut idag, 17 år senare. TV4:s succéprogram Bonde söker fru har blivit en stor favorit bland tittarna genom åren. Programmet låter oss följa svenska bönder i jakten på den stora kärleken. Under årens lopp har det bjudits på kärlek, dramatik, glädje, skratt och tårar på gårdar runt om i landet. Allt under ledning av programledaren Linda Lindorff. En av de mest minnesvärda bönderna är Fredrik Karlsson Wirén, som deltog i programmet 2007. Med sin charm fångade han tittarnas hjärtan, men kärleken med brevskrivarna ledde till vänskap snarare än romantik. Hittade kärleken i Helena Wirén. Allt förändrades dock en kväll när Fredrik var ute och dansade och träffade Helena. Jag hade sett honom på TV och tyckte att han verkade charmig. Jag passade på, har hon tidigare berättat för Hallandsposten. Hon tog chansen, och resten är, som man brukar säga, historia. År 2015 gifte sig paret vid en kärleksfull ceremoni och kort därefter välkomnade de sitt första barn, en dotter. Några år senare kom även en lilla syster. Nu har allt ordnat sig. Fru och två barn, så det är helt perfekt. Det är helt underbart, berättade Fredrik den första jubileumsavsnittet av Bonde söker fru enligt Hänt. Idag bor familjen på sin gård i Ränneslöv i Laholms kommun och verkar stortrivas med sin vardag.